Här står jag med Kalle Boman och Ruben Östlund som jag ligger bakom konceptet med Rutan som nu är på plats i Ängelholm. Berätta lite vad den Rutan handlar om. Ja, om man läser på plakatten, vilket är Rutan är en frizon för tillit och omsorgsområde. I den har vi samma rättigheter och skyldigheter utan åtskillnad. Och det man skulle kunna säga är att det är en sorts symbolisk plats som ska påminna oss om de här värderingarna och få oss att diskutera de här värderingarna. Och jag tycker det är intressant att likna det vid ett övergångsställe. Om man tänker på trafikreglerna så är de ganska fantastiska. Att bland annat att alla kör på höger sida av gatan. Det är ganska otroligt att vi människor är så skickliga på att liksom, anamma en gemensam överenskommelse på det sättet. Och om man ser på ett övergångsställe så har vi med ett par streck i marken lyckats göra att bilisterna är försiktiga med fotgängarna. Och den här rutan då ska man kunna så enkelt beskriva att det med hjälp av de här rutorna, det här avgränsade området, är det en plats där vi ska vara försiktiga och visa hänsyn och omsorg om varandra då. Så det är ett sorts sätt att påminna oss om liksom, vissa värderingar som människorna har sysslat med väldigt, väldigt länge. Vi har Kristina Klang från Ängelholm. Vad kommer den betyda för staden? Jag tror den kommer att betyda mycket för ungdomarna och även alla andra som är här. Så vi tänker att vi ska förmedla det till ungdomarna eftersom fritidsgården är här uppe. Och att de bär det vidare till även andra. Sina föräldrar och morföräldrar och liknande. Och sen eftersom vi har fritidsgården där så kan vi prata mycket för rutan. Även med alla andra befolkningar som är här inne. Ja, sen det kan vi tala om fler rutor i Ängelholm. Ja. Ja, vi planerar på att lägga i varje skola en ruta. Då kommer det bli 2x2 meter. Och så får vi se vilka skolor vi börjar på. Tack så mycket.